Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Råums maskin, vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer för alla behov. Kevab. Och Ramirent. Ja, HV71 Färjestad här, kvartfinalserie. Roger Johansson, Thomas Fröberg, kul med att slutspelet börjar på allvar nu då. Ja, jag tycker nog att för Färjestads del så började det redan mot Djurgården, tycker jag. Det var riktigt kul hockeymatch att kolla på. Sådär. Nej, och HV, det blir en liten guldkvartsfinal tycker jag. Ragge, den här Djurgårdsserien här, det kändes som det tände till överallt. Det var kul att se. Ja, men det var ju fantastiskt på alla sätt. Va? Riktigt bra hockeymatch med lite olika ansikter. Det gick i perioder. Sedan kommer det till, som det gjorde i sista matchen, att Färjestads bästa spelare, Nygren, Wikstrand, Alex, Nygård, Joel framförallt, de var bättre än toppspelarna i Djurgården. Och de andra höjde sig lite. Därför går Färjestad vidare. Thomas, vi tittar på motståndet här då. HV, vad tänker du? Ja, de har bredare lag än Färjestad. Jag skulle vilja att tre och fjärde femman steppa upp lite grann där för i Färjestad. De är lite för osynliga tycker jag. Så de hade mer spets än vad Djurgården har, men HV, det blir en tuff matchserie, det blir det. Nej, jag håller med. Jag tycker HV har ett mycket djupare lag än vad Djurgården hade. Man har mer spetsspelare som kan avgöra en jämn tillställning. De kommer också ha ett mycket bättre powerplay än vad Djurgården hade, va? Så att det blir en oerhört tuff nöt att knäcka, men vilken härlig utmaning. Och nu har man ju allt att vinna och inget att förlora, så att nej, härliga dagar. Fått hem en del tidiga Jönköpingskillar, fått upp yngre killar. Det känns som de är rätt på det lite grann nu till Jönköping, efter många år. Ja, det har tagit lite tid och de har nästan börjat om, va, och tagit några hundår. Tränaren fick vara kvar. Man tog in Lillis Lund, tror jag, som har betytt oerhört mycket för den gruppen. Sen har man ju några sportchefer man också hade tålamod med, som har fått jobba metodiskt och hitta rätt karaktärer, rätt spelare. Va? Och man ser ju redan nu, jag menar, Adam Malmqvist som en ganska bra SHL-back får inte vara kvar. För han har en dyr lön. Och det är en HV-kille från början. Och kicka en sån, vet du, det gör man inte om man inte har någonting att stå på. Och det har de verkligen. Så att, nej, det blir en utmaning igen. Själv träffade Lillis Lund när han var tränad för Frölunda, när han var för Malmö, för Djurgården. Hur viktigt är det med den erfarenheten han har, Thomas? Ja, det är klart det är viktigt med en erfarenhet. Jag tycker de är lugna bägge två. Det är ju lite grann som i hörmatchen sist, så tycker jag att det är ganska lugnt i Färjestads bås. De skulle vilja ha mer liv i det båset efter två perioder, säger de. Och sen när Färjestad går och vinner så tycker de att det är bra när det är lugnt i båset. Så det är ju upp och ner. Det är svart eller vitt i hockeyns värld. Och det är klart att Lund betyder mycket, det gör han. Målagssidan då i HV, det var ju Vänsel som har varit detta egentligen in i säsongen, men Linus Söderström, bra juniorlandslaget, och vilken härlig statistik han har så här långt i år, vad tänker du där? Ja, det kommer ju vara Söderström som står där, tror jag. Nu har det en väldigt bra backup ändå med Vänsel, så. Men jag tror nog att det är Söderström som står där, tror jag. Backsidan, Ragge, många unga killar födda 95, 96, 97, Borgman bland annat, Pilot med flera, ser jätteintressant ut backsidan. Ja, det gör det. Och nu tror jag de är ganska skadefria. De har väl en jänkare också som har varit borta ett tag och nu är han tillbaka. Så att du har en oerhörd konkurrens. Du har Niklas Hansson som var fantastiskt bra nere i Rögle, som är sjunde, kanske åttonde back nu. Va? Och när du har det djupet så då får du också en kvalitet på träningarna. Att alla vill ju spela, va? Och redan där så höjer du dig. Titta lite på forwardsidan. Jag kanske var lite slarvig, men det var 7-8 stycken spelare i HV som har gjort 9 mål och fler då i år, så att det finns en bra bredd på forwardsidan också. Ja, det är det som är så viktigt här. Thomas nämnde att våran tredje fjärde linje kanske inte har producerat tillräckligt, och jag kan väl se i Jönköping, det spelar ingen roll vilken omgång du tittar på, så är det nästan olika matchvinnare varje gång. Om det är första linan eller fjärde linan, det spelar ingen större roll, va? Och ska du gå långt i slutspel så är det kanske den bredden som kommer att avgöra.
Ja, jag tror faktiskt att det kan vara så till i slutändan, det tror jag. Sen också jag vet att jag väl betydelsen av vad jag har sett på Färjestad, så tycker jag Joel har ju varit extremt bra. Jag har svårt att se tillbaka på när en forward betydde så mycket för ett hockeylag som Färjestad. Det är många, många år i alla fall som jag kan hitta någon som har varit så stark, och lyckas han komma upp i den nivån mot HV, och då är det ju unikt, tycker jag. Jag tänkte komma tillbaka till honom här, men målagssidan Färjestad här då, Stefan Sten, 3-0 på raken där, gav lite huvudbry till Leif och ledningen här då, för men Sten har gått in i slutspelet här och klarat sig bra mot Djurgården. Sten har imponerat, jag sitter ju alltid och väntar på att det ska hända någonting, men han har klarat av pressen, tycker jag. Och det är alltid ett litet orosmoment, tycker jag, när det, att jag sitter och väntar på det, för det kanske även ledarna gör i Färjestad, att det kan hända någonting, och då ska en ospelad Haugen in i så fall. Men just nu tycker jag Sten imponerar verkligen, det tycker jag. Jag säger läget där. Nu så länge upp en boll. Är vi säkra på att Söderström klarar av pressen, så kommer bli nu i ett favorit HV71. Inte lika säker. Tyckte han så lite nervös sista matchen. Färjestad var där nere faktiskt, släpper mycket returer, hade inte koll på alla puckarna, va? Så att där sätter jag ett litet frågetecken, så där är plus Färjestad. Färjestad backsida då, Skogs vet vi inte riktigt, Tollefsen borta, spel på grunden lite tveksam, lite halvtid på backsidan. Det blir oerhört mycket minuter på nyckelspelarna med Nygren, Wiksten, Holös och men som vi såg nu blev de bättre och bättre, tycker jag. Och Nygga tyckte jag var riktigt jäkla bra. Kanske bästa på hela säsongen. Han visar både defensivt och offensivt mycket bra, kloka beslut. Wikstam vet vi vad han har i sin ryggsäck. Och, tveksam i höstas, absolut. Men nu tycker jag han börjar bli så där skönt bra som han var när han var som bäst i Frölunda. Va? Så att, ju mer istid han får, desto bättre kommer han bli. Nu resonerar du när det gäller hur man matchar laget eller matchar backarna? Det känns under säsongen ibland när det blir lite mycket kanske på Nygren, Wikstrand, att det kommer lite misstag. Ja, men det kanske man får vara beredd på. Jag menar, Wikstrand, vi vet, han spelar med små marginaler och han måste göra det, för de gångerna, det är så sällan han misslyckas med saken, men däremellan så gör jag så fantastiskt härliga uppspel och löser knutar som gör att anfallsspelet också blir bättre. Så att i och med att jag själv haft han som tränare, så att hans minuter kan man nog öka lite till, det tror jag. Thomas, backsidan, vad säger du i Färjestad? Ja, det blir ju lite tunt när det försvinner två stycken, helt klart göra det. Men det blir ju mer istid och lite bättre. Jag tyckte faktiskt Nygren var lite slarvig sista matchen mot Djurgården. Men de första två där var han ju grymt bra. Så det får ha det i åtanke, bland annat när de spelar mycket, så är det klart att det kommer slarv. Det blir synliga slarv då, men oftast om det motståndaren ligger på, som Djurgården gjorde emellanåt och smäller på lite grann, så då tar det lite när de har varit inne lite längre i varje byte. Då. Så nej, det ser bra ut, det gör det, men det saknas faktiskt en back, det gör det. Jag tycker att vi är en kort just nu. Titta på forwardsidan här då. Ryno avstängd, de två första matcherna blev avstängd efter matchen uppe på Hovet. Det är oerhört tveksam till den och tre matcher också. Det är mycket, mycket tveksam. Och nu första två matcherna kommer man sakna Ryno. Vad tänker du där? Ja, visst gör det. Jag saknar Ryno, för det blir ytterligare en kompetens till en annan femma. Där då Rasmus får kliva in. Och det, så visst kommer vi att sakna Ryno. Det är helt klart att göra det. Jag håller med, varit oerhört bra under hela säsongen, tycker jag. Powerplay som kommer bli avgörande, nyckelroll. Skönt att han är snart tillbaka, två matcher. Kan man i alla fall sno en match här, så att han är tillbaka för eventuellt sista fem. Det tror jag är oerhört betydelsefullt. Eller så måste någon annan höja sig rejält för att fylla luckan där. För att som det är nu så är vi lite tunna framåt. Färjestad kanske två bra och två lite sämre. Det är inte riktigt det djupet kanske som HV, men man har ju sin egen Rambo där då, kan man säga, Joel Eriksson Ek. Där, hur bra kan han bli? Och han blir bra, bättre och bättre för varje vecka som går. Du har ju tränat honom. Ja, det var väl kanske han hade en liten dipp för ett tag sedan, jag tycker han inte riktigt kom upp. Och det är väl inte så konstigt med den säsongen. Han har varit världen över i stort sett. Otroligt starkt och ta det ansvaret han gör nu. Han leder det här laget. Det är han som jublar mest när han gör mål. Det är han som åker fram till ståplatspubliken. Och han är inte speciellt gammal, så att han kan ju bli hur bra som helst. Så att,
Och han vill bli hur bra som helst, så att ja, han har en härlig framtid till mötes. Jag funderar på någon, jag har ju sett Peter Forsberg spela och Alexander Sten, nu kanske inte ska jämföra med dem, men han är ju sån så att han vinner närkamper hela tiden och kommer ut med pucken väldigt, väldigt ofta, fast det ser mörkt ut. Ja, jag imponeras av, jag tycker inte att det går så fort emellanåt, men han är oftast först på pucken ändå, tycker jag. Det är ju unikt att en tränare, motståndartränare, direkt efter slutsignalen nämner att skillnaden är Joel, och då har han kommit långt i sin utveckling. Han hade 23 minuter av match där, såg jag för ett tag sedan här. Det är ju mycket på en forward då, men vad mycket vågar de spela honom nu då, tror du? Det finns ju ingen morgondag, utan det måste vinnas matcherna här. Ja, han kommer att ligga över 20 minuter, det tror jag. Han är så pass starkt grundtränad, så han har inga problem med det. Det tror jag inte. Det är ju bara att hoppas att han får vara skadefri. Nej, men jag menar, i detta läget, det finns ingen morgondag, utan som tränare så gör man allt som krävs för att vinna matchen idag, inte och se vad som händer imorgon. Så att behöver han spela 23 minuter, då spelar han 23. Behöver han spela 17, spelar han 17. Behöver han spela lite mer, så kommer han göra det, för att så viktig är han. Börjar borta mot HV här, och de har ju varit lediga några dagar längre. Då tror du att det brukar ofta vara bästa chansen första matchen? Det brukar det vara. Det är bara hur mycket den här serien mot Djurgården sög ur kropparna. Va? Så att de här dagarna som har varit nu har varit oerhört viktiga. Och vad de har gjort och så, det vet jag faktiskt inte. Men vilan emellan är oerhört viktig, och hoppas man kan ställa om mentalt. Att man är redo match 1, för att det kommer gå fort där nere. Matchbild då, Thomas, hur kommer det se ut, tror du? Ja, det blir nog ganska jämn match. Första matchen i alla fall, det tror jag. Men det är som jag säger, de har haft lite uppehåll. Och det kan ta lite tag innan man kommer in hit. Men jag tror... Det känns som att HV är starkare än vad Färjestad är där. Matchbild för dig, Rage? Jag kan bara reflektera när man var där och mötte HV71 förr, att det gäller att vara med från början. Och jag tror att jag menar, lagen scoutar varandra så fantastiskt bra idag. Va? Så att de vet nog exakt hur de kommer matcha laget, vilken femma som kommer göras, möta vem. Och sen kommer de också lägga mycket kraft på att spela fysiskt mot Holös, mot Nygren, mot Wikstrand. För att de vet att de bär många minuter. Det är 2000-talets två bästa svenska hockeylag, om vi bortser från de senaste åren. Har du tips för dig, Ragge? Vad slutar serien? Jag måste ju tippa med hjärtat, så att jag hoppas att det blir 4-3. Vi vill ha många matcher. Ja, 4-3 tror jag att det blir. Men det känns lite som det väger över till HV, det gör det. Jag tippar 4-3 till Färjestad, och jättekul ska vi säga här att när solen kommer här, att det är ett slutspel att se fram emot. Ja, men det är ju så, jag sa det till Sture Månsson igår, solen skiner, fåglarna kvittrar, och givetvis ska Färjestad spela slutspel då. Lite mer kvar av säsongen. Ja, det hade jag åkt ut nu, så hade det ju inte varit alls kul med alla negativa skriverier som har varit, utan det här är ju positivt för sponsorer, för hela Färjestad. Jag har två underbara veckor kvar nu. Tack så mycket. Tack själv. Jag tror att det blir ytterligare några veckor. Och Joel Eriksson Ek, HV71 blir det nu då på lördag här. Vad tänker du när det gäller dem? Ja, det gäller för oss att njuta den här kvällen och sen börja ställa in oss på dem. De är ett oerhört bra lag, och det gäller för oss att hålla uppe det här tempot vi är inne i nu. Vi kanske gynnas lite av att vi har spelat, men som sagt, det är ett oerhört bra lag, och det gäller att vi har respekt från första början. Och det har ju varit många stora matcher mot HV här på 2000-talet. Inte minst din farsa har varit med några stycken. Och, känner du att han har speciellt att möta HV? Ja, absolut. Det finns rivalitet, och det brukar bli bra matcher. Så det är absolut sådana matcher som är roliga att spela. Och vad är det som är viktigt nu då för att vi ska utmana HV71 rejält? Ja, det gäller att vi samlar krafter och tror på det vi gör. Annars kan, om vi inte tror på det här, kan vi lika gärna lägga oss ner och dö nu. Det gäller att vi tror på det vi gör, och det tyckte jag vi gjorde idag, och det bevisar hur starka vi är som grupp. Du har varit bra hela tiden och varit hemma. Nu fick du lite utdelning också, kanske att lyfta ett snäpp till med tanke på att du fått ännu mer ansvar. Ja, det får vi se. Jag tycker vi spelar bra som lag, och det är det som räknas. Stort lycka till. Tack. Leif Karlsson, det blev HV71 här i kvartsfinal. Ja, det blir en härlig utmaning igen. Vi har haft två matcher mot dem i slutet på serien, och vi tycker att det ska bli väldigt spännande att åka ner till Jönköping på lördag.
HV Färjestad här under 2000-talet. Det här kan ju bli en klassiker kanske till slut om allt vill sig. Ja, det är, men det är ju så här man bygger upp temperaturen och känslor, och sen givetvis för hockeypubliken att det här kan bli någonting, och även för fansen. Nu är det ett par timmar bort åt bägge håll, så att det borde ju också att det kan bli en bra stämning på läktaren, och det ser vi fram emot. Jag tänker då när du HV71 och laget, deras lag? Ja, alltså HV71 är ett bra hockeylag, har ju visat det hela säsongen, och vi har ju, tycker jag, visat i några matcher mot dem att vi kan mäta oss med dem, och vi vann ju näst sista hemma här och förlorade den sista där nere, men det har varit tajta matcher, och jag tycker vi har vuxit under säsongen och kommit närmare deras form, så att nej, vi tänker utmana dem på ett bra sätt. Hur tiden fram till match eller lördag, hur lägger ni upp det? Nej, vi tar helt ledigt imorgon. De får göra vad de vill, vara hemma. Ja, vara ifrån varandra här, och sen tränar vi bra på fredag, och sen har vi en härlig bussresa ner till Jönköping. Jag tänkte när jag gick hit, det får inte ta slut idag nu när det blir just ute. Då ska det vara slutspel ju. Ja, så är det. Det har ju blivit en tradition i Karlstad givetvis. Och vårt mål var ju att hamna i topp 6 direkt och vara i en kvartsfinal. Nu gjorde vi inte det med några måls, eller poängsmarginal. Och det var ju en väldigt tajt serie i år, och 12 poäng från etta i SHL och vi blev sjua. Nu tog oss en omväg via Djurgården, och det var på nöd och näppe. Men de här matcherna har vi bra med oss. Vi har fått in ett krigarmentalitet i det här, och det bygger också ett självförtroende. Alexander Johansson, den här kvartsfinalserien som snart drar igång, den drar till Småland. Ja, hemmaplan för en annan, så Jönköpings län och Anderstorp, så det lär nog vara lite familj och vänner på läktaren, så det blir kul. Känner du igen historien Färjestad HV här under 2000-talet? Lite koll har man väl, att de har stött på varandra, det har varit mycket folk på läktaren, tuffa matcher och två framgångsrika klubbar, men så det blir säkert roligt. Vad tänker du då, HV som motståndare? Nej, men fantastiskt duktiga. De slutar två i serien, värdigt att vara där uppe. En av seriens bästa forwardsbesättningar. Så det kommer bli en bra värdemätare för oss. Men jag har sagt det länge, och oavsett hur vi tar oss fram, det spelar ingen roll. Vi ska slå alla lag som vi möter, och den uppgiften står vi inför nu. Du har ju varit en kanonform här på slutet här, och finns det kvar att höja sig mot HV? Ja, det gör det alltid. Det är, idag man måste hitta sätt att vinna, och ibland så är det inte så behöver man inte alltid vara i protoimprotokollet för att vara nyttig, utan det gäller att bidra med det som behövs för kvällen och sen tufft spel och den biten. Så det finns nivå att höja sig mitt också. Hur kommer det se ut mot HV på isen? Jag tror det kommer se tufft ut, mycket fart. Jag tror vi måste våga spela, vara modiga i situationer där det krävs att vara modig, och sen få igång vårt passningsspel, så ska vi kunna mäta oss med dem, absolut. HV71, kvartsfinal, dina tankar? Ja, ytterligare ett klassikermöte och ett säkert ett känslofyllt möte också. Engagerar mycket folk över hela landet. Två anrika föreningar med otroligt fin tradition, så att det känns som att det är nog med inspiration för att ta det här vidare. Du har ju växt upp här i hallen när det har varit de här dundermötena mellan Färjestad och HV en månad. Ja, och det är klart att de minnena sitter ju kvar. Va? Så att, och inte minst de senaste mötena med dem också. Så att vi avslutar serien med två tajta bataljer mot dem. Och de känner sig säkert nöjda med sin vinst i den ena matchen, och vi är nöjda med den ena till oss. Så att, nej, det kommer bli spännande, och jag tror att det är till våran fördel att vi inte får vila någonting heller, för det har vi bevisat att vi inte behöver. Så att, nej, men det ska bli kul. Skönt med en dag ledigt först, och sen så riktigt stark fokus på vad som väntar. Vad mycket kan ni ta med till HV-matchen utav den här starka avslutningen mot Djurgården? Ja, men framförallt tempot och känslorna, att nu är man inne i slutspelet, och det är lite mer som krävs, och det är lite mer som står på spel såklart. Så att, ja, men framförallt det, och sen det här fokuset att man hela tiden gör allt som krävs i sin makt, oavsett om man är på rinken eller om man är hemma. Så att, nu är man inne i det, och det är liksom ganska skönt att man inte får en chans att hoppa ur det heller. HV som motståndare och rent spelmässigt, vad tänker du där? Ett av seriens skickligaste lag offensivt, det är där de har sin styrka. Så att, nyckeln för oss blir att flytta pucken snabbt genom mittzon, som vi har försökt göra mot dem tidigare också. Spela tufft på deras backar.
Jag tycker att vi kan spela ännu tuffare. Det materialet har vi här inne, så att lite mer fysiskt spel skulle nog gynna oss ganska bra. Härligt när just ute, då ska det vara slutspel. Ja, men vad fan, idag skiner ju solen på oss, så då är det svårt att förlora i Karlstad. Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Råums maskin, vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer för alla behov. Kevab. Och Ramirent.